Jag står här med Lars T. Andersson från Nordisk Råvara som har varit med på en av punkterna här på Science Week. Lars, vad är en nordisk råvara? Det vi håller på med är att vi odlar i Sverige, så det är primärproduktion. Det är proteinrika baljväxter och vissa specialgrödor. Det ska ju göras en hel del med livsmedelsstrategin i Sverige. Och vad jag förstår så tycker du att man kan göra ännu mer och att man kanske till och med ska göra andra saker. Vad är det du tycker ska göras? Nej, men jag nästan från början, så du vet, när man ska lägga en strategi så lägger man en strategi utifrån om man har en målbild. Och jag tycker att vi ska formulera om vår målbild. Och målbilden för oss, och detta är väldigt personligt, det är någon form av hälsa och överlevnad. Och utifrån den målbilden så lägger man sedan en strategi. För jag tycker att vi fokuserar väldigt mycket på hur vi mäter antal jobb och innovationskraft och så vidare. Men om målbilden istället är hälsa, så kan du faktiskt mäta hälsa i individer, i jord, i vatten, i luft. Du vill ju visualisera målbilden, alltså verkligen konkretisera den. Och om du nu skulle säga lite konkret vad du ser målbilden för hälsa är, hur skulle den se ut? Ja, nej men, alltså det här att få hälsoeffekter, de ligger ju väldigt långt fram i tiden. Det är ju såna här som man på finansspråk kallas lagging indicators. Då vill du hitta och mäta saker som du faktiskt tror leder mot hälsa. Och då tror jag att friska jordar där vi inte håller på och tillsätter konstgödsel och bekämpningsmedel. Den typen av jordar har vi i Sverige. Vi ska mäta hur vi får fler sådana, hur de växer tydligt. Sen i andra ändan, när vi då gör det här i jordan och det växer upp betor och ärtor och annat, kol och sådär, så ska vi visualisera hur tallrikarna ser ut. För det är ju kopplingen däremellan. För då tror jag alla som är intressenter i det här och även alla vi som äter förstår, jaha, det är det här vi vill åstadkomma. De här grejerna ska komma dit. Och då tror jag man också behöver säga vissa obehagliga saker om man ska vara hållbart. Det ligger ingen avokado där. Det är vissa saker som inte ska transporteras till Sverige. De här diskussionerna tror jag man måste ha. Okej, vad jag förstår då så säger du att det behövs samverkan, det behövs forskning, det behövs innovationer och det behövs entreprenörer som jobbar tillsammans med jordbrukare och livsmedelsföretag för att få till det här och ha en tydlig målbild. Och med det säger jag tack, Lars.